Hej allesammans och välkomna till en ny video, och jag är så taggad idag, för idag ska vi tillsammans dyka in i, vad är framsidan? Gloss Gods adventskalender 2024, och jag är så taggad. Gloss Gods har köpt sin plats i dagens adventskalenderöppning, vilket betyder att jag är ännu gladare. Ni vet ju hur mycket jag älskar Gloss Gods. Förutom att köpa sin plats så har jag också något att säga, och det är, ni vet hur mycket jag älskar Gloss Gods, och Marielle som har startat Gloss Gods är en god vän till mig. Med det sagt så lämnar jag alltid en helt ärlig recension på Gloss Gods produkter. Men jag vill också säga att jag har haft en åsikt om den här adventskalendern. Jag har definitivt gett åsikter till Marielle, vi har kommit överens om saker. Vi har så jag vet kanske ungefär hälften, vill jag säga, i den här adventskalendern. Men jag har också bett henne att inte ge mig för mycket information, för att jag vill kunna göra den här videon på samma premisser som alla andra. Jag absolut älskar Gloss Gods. Det har varit ett av mina favoritmärken i många, många, många år. Jag har också fått en sån här från Gloss Gods att tävla ut till en utav er. Och den här är, oh, jag bara vet att jag kommer älska det här, och jag hoppas så mycket att det här kommer bli årets sminkkalender. Och en av er kan alltså vinna den här. Det enda ni behöver göra står ner i min beskrivning, och ni tävlar i kommentarsfältet precis som vanligt. Okej, låt oss hoppa in i den här nu då. Alltså, för det första, hur jävla gullig. Den är lite fullproppad nu, vilket är liksom båda gott. Det jag kan säga rakt upp och ner, som jag vet, är att det bara är fullstorlekar i den här. Och jag kan ju bara gissa vad mycket är. Ni kommer alldeles strax att få veta vad det är för någonting som jag har lagt i min lilla åsikt om. Men generellt så har vi, du vet, pratat. Jag gav mycket feedback efter förra årets adventskalender. Och verkligen var typ såhär, jag tror att mina följare, eller deras konsumenter liksom, som de som köper Gloss Gods, kommer gilla det här och så. Så jag har absolut haft en åsikt, men jag vet ändå som sagt inte allt. Nu hoppar vi helt enkelt in. Jag hoppas att hon har lagt de här något sån här i ordning. Jag ska se om det stämmer. Oh, I think so. Det här är alltså lucka nummer 1 i Gloss Gods adventskalender 2024. Och om ni inte håller i hatten, håll i den här hatten. Håll i hatten med båda händerna nu, för nu kör vi. Och jag tror att den första produkten är den produkten som jag har fått ha en åsikt om. Och jag hoppas att jag har rätt nu. Okej. Okay. Nu ska jag se. Det är det, okej. Okay. Ah! Ni vet att den enda ögonskuggsbasen som jag använder och älskar så mycket, den är bäst på marknaden, det är ett löfte. Det här är That Base Crease Killer Eyeshadow Base i en helt ny färg. Och det är då det här bland annat som vi har pratat om, att jag har velat twerka lite. Det här är deras nya färg 3,5. Och den här färgen har jag fått välja. Jag har testat i hur länge som helst för att hitta min absoluta favorit. Ni vet att jag använder färg nummer 3 vanligtvis, och den är riktigt bra. Jag har den på mig idag, jag använder den varje dag. Men jag har bara velat ändra den lite grann. Och jag önskar att jag hade haft den andra här nu, men jag får göra en liten video sen. Den är väldigt, väldigt lik den tidigare, men den är lite annorlunda. Om ni vill, påminn mig efteråt, så ska jag lägga upp en på story där ni får, jag kan jämföra med den gamla ögonskuggsbasen. Och det här är första gången jag ser ögonskuggsbasen i sin riktiga förpackning. Jag har haft en låtsasförpackning, om man säger, en testerförpackning hela det här året, och använt jättemycket och verkligen varit så här fram och tillbaka med färgerna och så. Och jag kan officiellt säga att det här är min perfekta färg, och jag är så glad. Så 3,5 helt enkelt är min färg i That Base Crease Killer Eyeshadow Base. Och I'm very excited about it. Så det är helt enkelt vad som lucka. Det var ju bra att vi rev av den i första luckan, tycker jag, för att det är liksom den som jag har haft mycket att göra, förutom att jag har haft en åsikt om hur jag tycker att den ska utformas. Nu tjatar jag inte mer om det. Okej, lycka till, hoppas att de ligger i ordning nu där. Jajamän. Lucka nummer 2. Jag tror att era kommer lite mer mixade, så att de får plats i säcken lite bättre. Men om jag ska sitta här, ni vet, och leta efter pungar hela liksom kalendervideon, då blir den lång. Lucka nummer 2 i Gloss Gods adventskalender. Den här kalendern kommer i 2 varianter. Ni kan beställa en medium och en deep, kan man väl säga. En light medium och en deep variant. Och jag gissar att jag har fått en ljusare. Det betyder alltså att i den här luckan så kan ni få en annan färg om ni väljer en mörkare. Vi har fått den här i färgen Lover, och det är alltså deras liquid blush. Deras flytande blush
helt otroliga, väldigt pigmenterade, så lätta att jobba med, och jag absolut älskar. Jag äger allt ifrån Gloss Gods, och jag äger såklart alla de här. De är otroligt fina på huden och lätt jobbade. Det här är en jättefin färg. Den ser ganska ljus i förpackningen, men den ger en jäkligt fin, vad heter det? Jäkligt fin blush, helt enkelt, jag vet inte vad jag ska säga. Okej, flytande. Alltså jag vet ju att det bara är fullstorlek i den här, och ändå så bara ser jag ner mig för att jag blir så taggad. Okej, lucka nummer 3. Lila. Jag la den åt helvete på marken. Ni vet ju att jag inte klipper i de här. Vad är detta? Liquid Love. Vi ska se. Det här är en... Nu blir jag osäker bara. Om det här kan stämma. Är det här deras... Är det här deras nya läpp? Oh my god! Okej, jag visste inte att vi skulle få nya produkter. Men de här blusharna har ju funnits, och Lover finns i den liksom färgen. Men det här tror jag är deras nya läppoljor, eller? Nej. Jo, jag tror det. Gud, jag är helt så här, är det här... För de har ju då, Gloss Gods har... läppglans sen tidigare, och det här är en färg som jag inte känner igen, som heter Smirk, och de luktar inte likadant. Du vet, jag brukar inte svårta saker, men ni vet att om det är nytt från Gloss Gods. Det här tror jag är Gloss Gods nya läppolja. Eller? Okej, den här känns jättebra. Jag återkommer med tankar om den här. Det här är första gången som jag har den här på mina läppar i så fall. Jag har hört ifrån Marielle att de skulle släppa läppoljor, men jag visste inte. Jag visste inte om vi skulle få en inte, eller okej. Okej, förlåt, nu blev jag så. Jag blev nästan kissnödig, hörni. Alltså förlåt, men jag tror att det här är deras nya läppoljeformula. Och den känns mer som en olja än deras gamla läppglans. Jättefin. I färgen Smirk i alla fall. Okej, exciting. Här är lucka nummer 4. Vi ska se här nu då. Vad det här är, lucka nummer 4, det ser ut som lite, det här är skalpten. Det här är Liquid Love skalpt, de gula är alltså skulpt, alltså bronzing slash, vad heter det, bronzer varianter. Och det här är thoughtful, ni vet att jag älskar inte att få bronzers och contours och sånt i kalendrar. Jag tycker att det blir lite exkluderande. Jag kan inte svara på, alltså hon berättade för mig att det finns en, du vet, en medium och en light. Jag kan inte svara på om det här även kommer gälla den här produkten. Jag kan gissa det, men jag är osäker. Oavsett så är Thoughtful jättefin som även ögonskuggsbas. Alltså om man vill ha ett lätt öga. Eller som fräknar. Jag vet att många av mina vänner, typ Brow Felicia, eller ska använda såna här krämprodukter som fräknar, och Natasha också använt det. Supertrevlig. Fullstorlek även här. Jag vill också säga det, att ett märke som Gloss Gods, som inte har lika stort sortiment som typ, ja men du vet, L'Oreal, Maybelline, förstår ni, är ju, de har liksom lite mer spelrum att fylla ut kalendern, för att de har inte lika stort sortiment, förstår ni vad jag menar? Men jag vill inte heller hymla med att jag tycker inte att det är så nice med en brons och sånt i. Men väldigt fin nonetheless. Okej. Det här börjar väldigt bra. De första 3 luckorna, 4 luckorna, 4 luckor, 4 fullstorlekar. Otroligt, okej. Var det där 4, då är det här 5. Gud, här måste vara en penna eller... jag tror att det här är en borste. Jag öppnar den här väldigt vackert som ni ser. I den här, en ny borste! Det är en... Alltså, Gloss Gods har ju helt fantastiska borstar, men de har inte haft så många. Det här är en snedskuren, jättefin borste med en spoolie. Okej, den här ska jag stanna. Den här heter M02. Okej, älskar att få borstar i kalendrar. Vi har pratat om det i många, typ när vi har öppnat LH, när vi har öppnat... Hiccup, när vi har öppnat massa så, att jag gärna vill se fler penslar. Och det tror jag kommer vara fler här i. Det känns bara som att det är en kategori där Gloss Gods verkligen skiner. Undrar om det här är den enda nya borsten vi får eller inte. We shall see. Okej. Vad var det där nu då? 5. Där är 8. De här är för övrigt så himla fina. Här är 6:an. Var det nummer 5? Okej. Lucka nummer 6. För er som inte känner till Gloss Gods,
så är ju Glossgods ett svenskt märke. Det är Marielle som har startat det. Det är baserat i Umeå. Helt sjukt bra produkter. Veganska, cruelty free, alla bra grejer. Okej. Här har vi någonting. Det är ett pigment. Vi har fått deras Multicolor Loose Pigment i färgen Hoarfrost. Det här tror jag är en ny färg. Ska jag se. Det här tror jag är en helt ny färg. Oj, jävlar. De här pigmenten, jag brukar slå på dem lite för att jag ser till att de ligger ner i. Alltså du vet, jag brukar inte svarta saker, men jag kommer inte kunna låta bli de här helt nu. Oj, vad fin. Oh my lord. Ah. Kolla. Nej, jag kan inte ens. Okej, jag ska bara ta lite till. Jag lägger den då uppe på ögonskuggsbasen som är... Nej, lägg av. Kolla. Ser ni ens? Ni ser inte ett jävla dritt. Det är ju inte bästa setupen för att visa smink direkt den här. Okej, Maggie säger du måste sluta swatcha saker. Det är inte vad du gör i de här videorna. Men jag kan inte hålla mig. Glossgods är ju liksom... Det ligger så jävla nära mitt hjärta. Vi kommer prata mer om Glossgods i höst, det kan jag lova er. Men jag måste tyvärr hålla på det lite till. Okej, nu ska vi se. 10, 7. Sju. Det här är fan tom. Åh nej, de åkte ut. Nej men gud vad gulliga. Okej, ja. Det här är en utfyllnadslucka. Men de är jättesöta. Var det 2 eller? Jag ska dubbelkolla sen så att det inte ligger fler. Men de hade åkt ur den här lilla påsen. Lucka nummer 7. Men det är alltså matchande kalendern, ser ni? Hårklämmor. Alltså jag älskar ju inte utfyllnadsprodukter, men alltså den här kalendern är ju förhållandevis väldigt billig med tanke på hur, att det bara är fullstorlekar i smink. Det är väldigt annorlunda mot typ en hudvårdskalender och så. Så någon typ av utfyllnad, de var ju också jättegulliga. Här har jag tagit fram något som matchar jättemycket. Okej, jag måste typ ta bort den läppglans. Det kommer ju bli kaos. Jag tar den här lilla plasten och bara skrapa bort läppglanset. Jag blev bara så chockad, den är för övrigt jätteskön på läpparna. Okej. Du lugnar ner nu, Marietta. Här var det 8. I lucka nummer 8 har vi en powerliner. Ni vet att jag absolut... Hör du, lilla pungen, du får stå där. Det här är powerliners. Det är vattenaktiverade liners. Och den här heter Freedom. Den är svart och vit. Och den här är sjukt bra. Alltså jag har ju använt de här vattenaktiverade eyeliners från Glossgods jättelänge. Och det här är alltså en svartvit variant. Käckt tycker jag. Jättefin att göra detaljer med. Ni vet att jag älskar att göra, du vet, alla de här små blommorna och sånt som jag kör hela somrarna. Det är alltid Glossgods vattenaktiverade liners. Var vi på 9? Fan, hon har lagt dem fint i ordning här. Det är underlättat för Maggisen. Nu ska vi se här då. Lucka nummer 9. Där har vi fått en till Multicolor Loose Pigment i färgen Starlight. Vill jag våga påstå att Starlight, alltså jag kan inte namnet på alla pigment om någonsin har släppt, I'm sorry. Men jag kan gissa att även den här är ny. Oj, här har vi Starlight, ja. Jag ska bara lägga den bredvid den andra. Oj, den andra var lite mer typ rosa, den här är lite mer... Ja, verkligen Starlight. Oj, ser ni någonting alls? Jag ska bara få bort fokusen från mitt ansikte. Jag kan inte svara på om ni ser, det blir lite starkt. Jo, jag tror att ni ser kanske. Wow, okej. Sluta swatcha saker, sa vi ju precis. Du vet, jag har lyssnat på mig själv alls. Vet du, jag har inga gränser. Inga tankar. Ingen lycka. Okej, vi fortsätter. 10, 10, 10. Nu har de åkt lite, hula balula. Här har vi lucka nummer 10. Det här måste vara en svamp. Den här har jag aldrig testat, om det är den som de har haft innan. Jag ska titta. Innan jag säger något. Ah, det är en svamp. Oj, nu fick den Starlight på sig. Det är en lila sponge. Och den känns jättemycket bra. De här släppte de tillsammans med. Jag tror att det kanske var när liquid blushen släpptes. Men jag testade den aldrig och sen sålde den slut. Undrar om de har tagit fram exakt samma. Eller inte. Hur som helst så är det ju glossgad lila. Och ni vet ju... Det här är också något annat, du vet, jag och Marielle är fan samma personer på mycket, alltså. Ni vet ju att den här typen av lila är min absoluta favoritfärg. Alltså, grönt i all ära, alltså, men just den här typen av lite så här lilac. Okej, en liten svamp. Alltså, än så länge, jättebra, vi har bara fullstorlekar och så. Men jag hoppas att det kommer lika mycket paletter som vi fick förra året. Vad tror ni? Tror ni att vi kommer få det? Vi får helt enkelt se vad som gömmer sig den här
Jag börjar bli lite orolig nu, men jag ser några större paket, så... Okej, okay, nu har vi ett stort! Ställ dig upp! Okej, jag orkar inte. Det här kan jag nästan säkert säga att det här är någon från nya poppaletterna. Okej, okay, i somras, i juni, så släppte de Let's Pop-kollektionen. Jag har gjort väldigt lite lux med de här, av den enkla anledningen alltså. Att gumman har försökt vara ledig i sommar och sen har liksom börjat kalendern och det är fullt ös. Men det här är Let's Pop-paletterna, jag har allihopa, jag har gjort en del lux. Men de här är så fina, istället för bara, ni vet, de här jättestora paletterna som Gloss Gods gör, och de gör det jävligt bra. Så har de släppt de här fempärspaletterna i olika färger. Det är grön, blå, rosa, en nude, en orange eller gul, vad man ska kalla den, och lila, tror jag det är. Och den här orange, jag tror jag jättemånga av er kommer tycka om. Jag har använt min kanske 3-4 gånger och tycker jättemycket om den. Så det här är ju en jättefin palett. Precis när jag började klaga på att hallå, ska vi inte få några paletter, så kommer det en palett. Jag orkar inte. Jag orkar faktiskt inte mer. Okej, jag orkar inte lägga i dem längre, jag bara fortsätta. Lucka nummer 12, det här är också en pensel. Undrar om det här är något nytt också då. Alltså de är väldigt gulliga, de här silverpåsarna, tycker jag. Jag var väldigt glad att ha. Vi har fått den klassiska. Det här är också världens bästa eyelinerpensel. Den är så himla smal och perfekt att göra eyeliner med. Eller som jag, som sagt, när jag gör blommorna eller vad som helst. Kommer passa perfekt till powerlinen, eller om ni vill göra fräknar med thoughtful eller vad det nu är. Jättesmal, jättetunn, jättefin. I love that for us. Jag har flera såna här, de är svin bra. Okej, vi fortsätter. Nu har alla åkt runt här i när det är. Det här är en palett till. Okej, alltså jag vet att kanske inte alla håller med om det här, men paletter i en kalender är ju så jävla roligt. Nu ska vi se. Vi har fått en rosa Let's Pop. Den här gjorde jag en look med. När jag gjorde, kommer ihåg att jag gjorde en video på Instagram där jag använde smink med bara rosa förpackningar. Ni var helt besatta av den looken. Och same girl, det gjorde jag med den här poppeloppen. Det här är alltså Let's Pop i Pink Pop 5 Pan Remixed Eyeshadow Palette. Okej, och de här två, den orange och den här, kommer vara jättefina ihop. Jag kan säga att poppit, det är den mest fina, alltså så här neoniga rosa skuggan du fan kan hitta alltså. Okej, jättekul. Jag hoppas inte att de här har ersatt de stora paletterna. Just paletterna så var hon typ så här, det kommer vara med någon palett, men jag visste liksom inte mer än så. Så att jag, I'm excited. Var det där 13 eller? Eller? Jag tror att det där var 13. Det här är också en pensel. Men den här känns större än något de har haft innan. Snälla, ge oss något helt nytt. Okej. Jag har sagt det så länge till Marielle. Vi måste släppa ett fullt penselkit. För penselkitten, eller penslarna, är så jävla bra. Nu ska vi se. Nej, det är facebrushen. Det här är deras typ, ni vet, för rouge, highlighter och så. Jättefin pensel på alla sätt och vis. Den här har funnits ett tag. Jag undrar om inte det här var en av de första släppen som de gjorde. Och jag älskar att använda den här när jag använder typ, vad heter det, inte flytande produkter, utan krämhighlighter, kräm, rouge. Nej, nu ljuger jag ju för er. Jag säger ju fel, menar jag. Inte krämprodukter, utan blush, highlighter och så vidare i puderform, så är den här jättefin. Men är den exakt likadan? Kanske M15. Jättefin i alla fall. Det känns som att den jag har är mer flimsig, men det kanske är för att jag har använt den mer, så är det liksom, du vet, de blir lite så här större och lite fluffigare med tiden liksom. Tre penslar, två ögonskuggspaletter, tre kind- och läppprodukter, två pigment, svampen, ögonskuggsbas, powerliner. Vi är typ halvvägs, och det är ju väldigt bra. Är det här vad jag tror att det är? Det måste vara det. Det här är vad jag tror att det är. Och jag vill bara säga det. Kommer ni ihåg? Det är det. Yes! Den här har inte släppts än. Och den här kommer att släppas, vet jag. Och jag vet att den kommer att släppas snart. Jag har använt den här produkten
typ ett år, alltså så länge. Och jag har haft så mycket åsikter och jag har haft så mycket, du vet, så här, ni kommer allihopa ihop Prep Talk ifrån Budgie. Det här är Prep Talk by Budgie, om jag tror rätt nu då. Prep Talk by Budgies stora syrra, och den här är ännu bättre. Ja, det är det. Dra och tipsäng, jag har den här på ansiktet idag under min foundation. Det här är Skinderella, är ju Gloss Gods hudvårdsserie som de hade. De har haft den väldigt länge, men de har då formulerat om och gjort om och gjort om och förpackningar och så. Och de kommer börja rulla ut, kan jag berätta. Men det här är alltså deras Secret Potion Priming Lotion. Och jag hade inte valt en glasburk, jag vill bara säga det. Men jag har använt den nu i en glasburk sen första så här final samples var klart, kanske någon gång, jag vet inte, innan sommaren eller så. Och den här är allting som vi gillade med Budgies och lite bättre. Alltså den här är så bra. Så det är en återfuktande kräm, men den är primande. Så du ska alltså använda den under smink. Det här är alltså en ansiktsprimer. Och ni kommer gå batshit crazy. Även om ni inte köper kalendern och så vet jag att de här kommer att lanseras snart. Jag vet inte alls när, men de kommer att lanseras någon gång snart. Och I'm very excited. Alltså verkligen. Den här kommer ni att älska. Man kan också använda den typ som en tjockare mask också typ, alltså lägga på den och ta bort överflödet, men precis som man kunde med Budgie liksom. Men det här är bara så bra. Okej, okay, lilla pungen nu börjar då. Ja, det är mycket kvar i den här. Alltså lucka nummer 16, den har vi här nere. Vad har vi i lucka nummer 16? En pensel. Åh, min absoluta favoritpensel ifrån Gloss Gods. Det här är deras M06. Det är den perfekta penseln för att, ni vet, jag pratar om det jämnt i många, många tusentals videor, känns det som nu. Den ska vara fluffig men platt. Den här går att packa på skuggor, den går att blända skuggor med, den går att göra allting med, och den är helt fantastisk. Om ni inte äger en sån här innan, en sån här typ av pensel måste ni ha, och Gloss Gods gör en sinnessjukt bra variant. Okej, okay, så roligt. Det här är också en palett. Alltså jag orkar inte. Alltså jag vill bara säga det, att jag kan fuska här och säga att det kommer fan mer paletter. Alltså jag orkar inte. Lucka nummer 17. Vi har också fått Green Pop. Det här är Green Pop 5 Pan Palette. Vi har alltså fått den rosa, den orangea och den gröna. De här är så jävla välkomponerade alltså. Nej, kolla vad vacker. Skojar ni med mig när jag säger att den här lila är min favoritfärg? Då är allt grönt min andra favoritfärg. Alltså, wow, jag har använt den gröna jättelite. Alltså verkligen, men den här är så fin. Okej, okay, I'm so excited. Och jag kan säga det, att jag fuskade och kände nu på påsarna, för jag har ingen, vad heter det? Men du vet, när jag gör saker, impulskontroll. Jag bara, vad är det jag vill säga? Jag har ingen impulskontroll. Okej, okay, fuck yes. Det här, det är så här jag vill att en sminkad adventskalender ska se ut. Andra företag behöver hälsa. Okej, okay, lucka nummer 18. Oh, en lip oil. Vi har fått, jag antar att det här är en lip oil till. Oj, vilken fin färg. Den här heter Smitten. Det här är också, det här är, nu är jag, den här luktar karamell. Åh, du vet, så jättesött och varje. Ska jag lägga på lite av den här också då? Ni ser ju bättre än mig. Jag har ingen spegel här. Alltså, lip oilsen finns inte att köpa än. Jag antar bara att de kommer snart. Alltså jättefina. Okidoki. Lip oil it is. Kul med lite läppprodukter ändå. Om jag kommer inte riktigt ihåg förut, men vi fick inte mycket läppprodukter eller? Och inte för att vara sån, men finns det någonting mer inne än en läppolja just nu? I do not think so. Det här är 19 och det här är garanterat också en pensel. Har de några pennprodukter? Det spelar väl kanske i för sig inte någon roll, för att vi har ju så mycket mer. Oh, det här är också ny. Vi har, alltså, hur jag är så lätt distraherad i den här videon. Det här är en mini, det här är en ny. Det här är M03. Det är som en jätteliten blending brush. Den här kommer vara perfekt under ögonen.
Oh, wow. Okej. Okay. Det är som en mini. Det är som en, ser ni? Det är som en mini av den här. Också perfekt om ni vill lägga, du vet. In a corner, highlight. Oh. Okej, okay, nu tar du lugnt på detta. Är vi på 20? Var är det 19? Åh jävlar, det är en palett i nästa. Jag måste riva upp den här fort. Åh oh, gud, det, du vet, jag är helt svettig i nacken för att jag... Den satt fast lite i tejpen. Det här är också en ny pensel. Eller? 10. Jag ska bara känna. Det här är en ny. De har en blending brush som är lite mer pointy. Det här är en blending brush som är rakare. Ja, du vet, jag testar tydligen allt i den här videon. Kan jag kalla den här texta glossgods adventskalender? Jag kan inte hålla mig. Ja, det blir bara så här när man är så taggad. Okej, det här är en ny blending brush. Det här är ju typ den perfekta typen av blending brush. För att göra, ni vet, det här fluffiga. Jag älskar ju deras vanliga. Jag måste jämföra vad skillnaden är. Men den här är definitivt plattare. Den andra är mer tjong. Förstår ni? Domed, heter det så. Nu vill jag öppna paletten. Alltså jag måste öppna den här paletten nu. Det här är en stor. 21. Helvete. Våld. Oj! Okej, det här, I did not see this coming, alltså. Det här är Vintage Glam. Det här var en av Glossgods absolut bästsäljande paletter. Vi har alla, inklusive jag, sagt till Marielle, vart i helvete är Vintage Glam? Och den är discontinued, jag tror kanske 2002. Och jag vet att det var jättemånga som förra året bara, gud vad vi önskade att vi hade fått Vintage Glam i den. Och är det 2004 nu? 2003, 2004? Ja, det måste vara 2002. Det här är i alla fall, åh. Den perfekta, alltså den är både kall, neutral och lila. Den här är otrolig. Nu förstår jag varför vi inte fick den lilla lila. Eller det kanske inte är för sent. Men vi fick ju alltså de här färgerna på poppen. Och så lila. Alltså vi har hela regnbågen här i. Det är lite skugga på den här, men det ser inte ut som att den är sönder. Den har nog bara flyger runt lite spån efter. Vad heter det? Tillverkningen också. Jag vill säga att jag har fått deras fotoex också, så jävla snällt. Så att jag kan göra den här videon. Och jag vill säga att de har ju som sagt betalat för den här videon. Och det gör ju mig ändå gladare. Okej, okay. Jättekul att Vintage Glam. Den här tror jag kommer vara en selling point till många. För den här alltså, över hela världen. Inte bara här i Sverige, utan Glossgods säljer ju euro-baserat Sverige till stora delar av andra världen. Och det, eller andra världen, av andra länder. Och det är jättemånga som har frågat efter den här. Så den här tror jag att jättemånga kommer bli glada över. Okej, okay, vi har 22, 23 och 24 kvar. Jag kan meddela att det är något stort i 24, men jag tror inte vi kan få en palett till. Och nej, hoppas de inte har gjort den typ så här som typ av lik. Och bara, åh, vi lägger en spegel i sista. Det här är en pensel till. Eller ska jag få penslar? Det här är också ny! Varför har du inte sagt att de skulle lägga in så många nya penslar? Jag har fått se massa prototyper på penslar. Men jag visste liksom inte att de hade kommit så långt att de typ var färdiga. Det här är en mellan de här då. Alltså det är väldigt stor skillnad på de här. Stor fluffig, platt fluffig, liten och fluffig och mini och fluffig. Jävligt bra kombo. Här har vi ju allt för den perfekta lilla. Ja, men den perfekta lilla. Ja, jag orkar inte mer. Okej. Okay. Här är också en pensel. Det här känns inte som heller som något de har haft innan. M18, den här, oh! En nedskuren! Perfekt, ni vet, det här funkar till både kräm och puderprodukter. För att applicera blush och highlighter och sånt på. Den här är också helt ny, M18. Wow, jag måste bara titta på den här igen. Round, vad kan du heta? Ja, oh, M05, gud jag är så, okej okay, jag älskar penslar. Det är ganska mycket penslar den här, men ärligt talat så tror jag att det är någonting som jättemånga sminkälskare vill och behöver ha. Nu ska vi se här nu då. Snälla Gud som är i himlen. Eller vem det nu är som lyssnar på böner om adventskalendrar. Snälla. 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 Alltså kolla vad gullig. Jag orkar inte. Kolla vad gullig. Den här kommer jag lätt behålla. Det här måste vara en palett. Men, fast den är i något annat format, ser ni. Den är inte i samma storlek som... Det här kanske är något helt annat. Vad skulle det kunna vara? Ingen jävla liten necessär eller skit. Ett helt nytt format på... Är det ögonskuggor?
Ten Pan Effects Eyeshadow Palette. Jag vet inte hur man gör det här, jag tror bara att man gör så. Oj. Det här vill jag bara säga nu då att I'm shook. Alltså, what? Det är 5 stycken effektskuggor och det är 5 stycken matta skuggor. Här har du allt du behöver till julfesten och nyårsfesten och jag måste swatcha. Jag vet att jag sa att jag inte skulle, men alltså jag vet ju att de är helt sjuka på kolla den. Nej, jag orkar inte. Oj, jävlar! I hans låda. Nej. What? Ser ni? Vad i helvete? Okej, jag är typ helt skakig. Varför gillar jag smink så mycket? Och så är det då 5 stycken matta skuggor. Svart, mörkbrun, 2 mellanbruna, en varm, en kall. Och en satin heter den. Som är inte riktigt vit, den är typ lite mer. Men kolla bara. Jag är jävlar och hans morsa. Jag vill bara börja med att säga. Betalt eller inte. Det här är en så jävla bra sminkad adventskalender. Om du älskar att sminka lika mycket som jag gör. Eller älskar att bara hålla på, du vet. Då är det här kalendern för dig. Vi har fått 5 paletter. Nej, vi säger det där igen. Vi har fått 5 fullstorlekar ögonskuggspaletter. Vi har fått saker till kinderna. Vi har fått jätteroliga penslar. Jag ser fram emot att riva i de här direkt. Den nya ögonskuggsbasen från yours truly. Jag hoppas att ni älskar den nya färgen. Priming lotionen kommer ni att dö för. Alltså jag är så taggad. Jag är så taggad. Fy fan vilken roliga adventskalender hörni. Och de här läppoljorna. Alltså de känns helt otroliga, så jag ser verkligen fram emot dem. Jag bara sitter här och bara bling bling. Så jävla roligt, tack snälla Glossgods för att ni ville köpa er plats. Mer om Glossgods senare i höst hörni. För att jag har något att berätta, men vi tar det när allt är klart liksom. Och tack Glossgods för att ni skickade den här. Glöm inte bort att ni kan tävla om ett eget exemplar nere i mitt kommentarsfält. Alla regler för att kunna vinna står i beskrivningen. Och jag säger bara wow. Vilken jävla kalender. Tack för idag, så syns vi igen i min nästa video.